När man köper en ny kortlek, ja, så följer det ju nästan alltid med jokrar. Mm. Ibland följer det med några reklamkort. Och vissa märken, ibland, så följer det av någon outgrundlig anledning med ett blankt kort. Du ska nämligen få en penna av mig där. Mm. Och så vill jag att du sätter din autograf rätt över. Mm. Så. Snyggt. Mm. Ledigt. Ja, absolut. Vant. Man skriver en del checkar. Och elegant. Ja. Ja. Toppen. Du har din telefon. Mm. Om du snäll plockar fram kameraläget på den. Mm. Håll tummen och pekfingret. Nu med? Ja. Åh, jobbigt. Vänster. Du kan fortfarande ta den igen. Ja, du kan ta ner handen. Okej. Okay. Var ska mitt ansikte vara? Le. Ett. Är ni med då? Ett, ja, två. Ja, fan. Tre. Ja. Det blir jättefint. Ja. Vill ni se? Ja, jag vill titta. Okej. Och det viktigaste här nu är att... Ja, men ni ser. Ja, man ser signaturen. Ja, jag vet. Ska vi se om det är godkänt? Ja. Signaturen, det är det viktiga. Mm. Grymt. Det gör man. Bra. Du, Molly, du kan lägga ifrån dig kortet. Och om du tar... håll ut handen, handflatan uppåt. Och så håller du telefonen. Molly, du ska få välja ett kort från kortleken också. Okej, vad gulligt. Och vi gör det här helt slumpvis att om du tar ditt ena pekfinger och så sätter du bara ner pekfingret på något kort. Var det det eller det? Det var det här. Det? Ja. Eller vill du byta? Jag vill byta. Okej, okay, det där istället. Nu är du nöjd? Ja. Ja. Titta på det. Kom ihåg. Ja. Ja. Viktigt att jag inte ser det. Nej, precis. Kommer du ihåg vad det var för någon färg på baksidan? Röd, va? Röd, ja. Nu såg jag det. Ja. Tur att det inte är ett sånt trick då. Ja. Jag mår dåligt. Hjärte 9. Hjärte 9. Mm. Om hjärte 9 inte är kvar här. The fuck. Då måste den vara någon annanstans. Är du snäll och vänder på telefonen? Vänder på telefonen. Nej. Åh gud, du ryser igenom min kropp. Börjar gråta på mig. Min känsla. What the fuck, det här är som real. Är det din autograf? Ja, det är min autograf. Nej men gud, vad händer? Vad är det som händer? Men vad i helvete? Det där är någon jävla... Vad fan? Det kortet finns ju inte ens! Det kortet finns ju inte ens!